Jag heter Roel Åkesson och jobbar med Street Church Sweden. Och vi är ute varannan fredag i Malmö, ute på stan med ett bokbord och kaffe och kaka och så vidare. Och sen har vi sådana här målinriktade biblar som Motorbibeln, vi har Kvinnobibeln och sen har vi en fotbollsbibel och sen Bikerbibeln. Vi har flera sådana, jag kan inte visa alla tyvärr. Men det som är intressant med den här bibeln är att det finns vittnesbörd i olika berättelser om vad människor upplevt med Jesus. Och så har vi det på ett enkelt sätt. Vi har alltså biblar på ett bord och så har vi ett kaffebord. Och det som också är intressant är att vi har faktiskt också biblar med oss på olika språk. Här har vi farsi och här har vi urdu. Och detta är mycket intressant. Därför att man blir väldigt glad när man får en bibel på sitt eget språk. Och alla dessa flyktingar som kommer nu, så är det så uppskattat med dessa invandrarbiblar. Och de kan man beställa över Jesusbutiken, alla dessa biblar. Jesusbutiken.se. Men det som jag vill säga till dig som lyssnar nu, du kan vara med och starta en sån liten grupp och gå ut på stan en fredagkväll, några timmar, med kaffe, lite kakor och lite biblar. Ett mycket enkelt koncept. Man behöver bara vara 2-3 stycken personer, klarar man sig på. Är man 4-5 är det lättare. Därför så vill jag utmana dig att tänka på din stad, din kommun. Vad kan du göra för att Jesus ska bli känd där? Så hör gärna av dig på streetchurch.se. Tack så mycket och Gud välsigne dig.